Att ni ska cykla en juling, det är väl ganska uppenbart. Men är det något speciellt er akt? Det är farligare. Du ser, vi har lite grejer som vi ska hoppa på och göra några tricks och sådär. Varsågod, scenen ner. Tack. Oj, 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 oj. Wow. Balanslinna. Helt sjukt, det där är jättefarligt. Nu kommer dödsskuttet. Dödsskuttet. Oj! Oj, oj, oj! Oh, det var riktigt nervkittlande att se er. Ja, alltså, om det är talang eller om det är ren dumdristighet, det kan man ju diskutera, för att ni kan slå ihjäl er om ni trillar. Vad säger du, Bert? Ja, det var lite missar tyvärr alltså. Ja, jag tänkte, jag missade det där. Då tänkte jag att då faller jag hårt så ser det coolt ut i alla fall. Ja, men ja. En gång till då. Om vi ska köra en gång till, då ska vi bygga upp den där stoppern. Kanske till 10 pallar. Har du 10 pallar nästa gång? Ja, vi kan köra 10 pallar. Bert vill se blod. Jag tycker att ni har en jäkla massa talang. Tack så mycket.